Jag heter Mikael Hagström och är miljöchef i Karleby. Har varit där i snart 25 år och det här på miljöbyrån i Karleby så har jag haft nordjobbare nog länge och väl. Varför valde du nordjobbare? Nordjobban kom egentligen till av en slump. Vi hade svårt att hitta fårskötare i Karleby. Så det blev en alldeles naturlig sak att vi söker nordjobb och fårskötsel är vanligare i Sverige, Danmark och Norge. Och de första åren hade vi några som jobbade med miljöskydd. Men vi konstaterade att det här med fårskötare och highlanderskötare är riktigt suveränt. Och vi har fått verkligen bra jobbare varje år. Hur många år har ni haft nordjobbare? Jag tror att vi har haft 12 eller 13 år nu så att vi, det är ju som kutym vi har varje år och ska fortsätta med det. Vilket utbyte har du med nordjobbare? Vi har en ganska internationell enhet under sommartid. Vi har folk från tror jag 6 nationaliteter också i sommar och jag tycker att det faller sig alldeles klart att vi ska ha en. När det finns nordjobborganisation så ska vi ha en från Norden också och då har det fallit sig naturligt att vi har tagit den här vägen. Tycker du att det är inspirerande med nordjobbare? Jag tycker att det är alltid inspirerande med internationella kontakter och frågor. Och världen ser ju helt annorlunda ut på olika ställen. Nu för de här nordjobbarna alltid med sig liksom färg i tillvaron. Och det blir intressanta dialoger och folk lär sig känna varandra. Och sånt, så att, det behövs. Hur går det i praktiken till att bli arbetsgivare för nordjobb? Jag blev kontaktad på hela Norden då för länge sedan och Karleby stad har haft mellan 3 och 5 nordjobbare i säkert 20 år och på miljösidan tyckte vi att det här låter intressant och så nappade vi på det med en gång så att det var mycket enkelt. Är det komplicerat? Nej, inte numera när allting går via internet och i första tiden så var det lite jobbigare men att det har nog gått ganska smärtfritt hittills. Så. Får du all hjälp du behöver? När det gäller nordjobbare? Vi har nog haft, inte vet jag om vi är lite förfördelade eller vi skickar in ansökan, det tar några veckor så får vi 3 kandidater, 4 till och med ibland. Och då har jag direkt tagit kontakt med de här kandidaterna och diskuterat med den och vi har nog nästan varenda år fått liksom den vi har velat ha så att inte har det varit något problem. Vad tycker du personligen att är fördelarna med nordjobb? Fördelarna är ju naturligtvis det att allting är så välorganiserat. Man fyller i en blankett, lämnar in den och några veckor senare så får du de här kandidaterna. Sen när nordjobban kommer så diskuterar vi praktiska frågor och så är liksom stödet från nordjobborganisationen med skatteböcker. Och jag tycker att det är väldigt trevligt att arrangera sammankomster i Finland på andra ställen. Och naturligtvis när de nu besökte Sankt Petersburg så var det ju säkert en mycket intressant resa för de som aldrig kanske har besökt. Behöver du tänka på myndigheter och skatteverk och annat eller löser det sig via nordjobb? I början så var det lite jobbigt med den lokala skattebyrån när de inte riktigt visste hur det ska vara men nu för tiden när det är inkörda system så fungerar det ganska smärtfritt nu och nordjobb skaffar ju fram de skatteböcker som behövs så att, det är ju alltid lite ett problem när man ska svenskarna har till exempel andra socialskyddsing och sånt här, så att när man ska ha såna här uppehållstillstånd och liknande så men att det är såna små problem som det alltid ska vara. Det ska inte heller vara för enkelt. Kostar det dig någonting att ta emot nordjobbare? Vi naturligtvis betalar en något bättre lön än åt sommarjobbarna i medeltal i Finland för att vi liksom konstaterar att det kostar när de ska komma hit till Karleby, det är ändå ganska långt norrut och boendet kostar och så vidare. Så att, men jag har bjudit ut en viss lön och ibland har vi auktion lite mera och mindre. Och det här. Men nu kostar det ju en 7-8 000 euro i året med diverse tillbehör och det ena och det andra. Men att nu är det pengarna liksom, det är välförtjänta pengar. Brukar det finnas några språkbarriärer? När någon kommer från Sverige så då är ju språkbarriären liksom, det är så gott som ingenting och de av våra sommarjobbare som inte kan svenska de får så lov att lära sig. När vi hade en från Danmark så då gick det ganska långt på engelska men att nu för tiden ungdomarna kan ju engelska så inte var det något problem heller. Och sen är det ju intressant när de försöker lära sig finska så att det kommer ju liksom 1 och 2 ord i veckan och när de smakar på det för att finländskan är ju en lite annorlunda språk.
rockfamilj än Sverige och så vidare. Har du något bästa minne med Nordjobb? No, det finns nog en mängd olika. Vi hade ett år en flicka som vi, förutom att hon då sommarjobbade, så då skulle hon spela fotboll i det här lokala damlaget och det här. Jag måste nog säga att det var nog otroligt komplicerat att få alla speltillstånd och allt det ena med det andra och det tredje fixat förrän vi kunde få henne på plan här i en fotismatch. Så det var riktigt sådant ett jobbigt, så vi beslöt att vi kollar inte om de är fotispelare eller om de håller på med något idrott. Vi pratar inte om något idrott heller, utan kom hit och så ser vi vad det finns för hobbyn här. För okay. Det gick nog massor med tid i det. Mm. Och vad är det bästa då med Nordjobb? No, det bästa med Nordjobb är när vi har svårt att få hårskötare och highlanderskötare. Så till exempel nu är det Camilla som var senaste år som var utbildad djurskötare från Danmark. Så hon liksom bara kommer in, sköter om allting och allting är väldigt enkelt. Så vi behöver inte liksom bekymra oss för den här djurskötseln. Jag menar, vi har leasingdjur, får och highlanders och vi är ju ansvariga för deras välmående, så att när man går dit och tittar när de jobbar så de är liksom så pass vana så att det är det bästa. Skulle du säga att Nordjobb är dörren till Norden? No, absolut, för att jag menar, det finns ju en mängd olika sådana här kontakter med internet och det ena och det andra hit och dit, men jag tror inte att någon annan organisation ger liksom den typen av trygghet som Nordjobb ger, så att speciellt för de som är lite yngre och vill ha liksom lite struktur och säkerhet, så Nordjobb är nog mycket bra i det sammanhanget.